Ölandsbladet presenterar stolt Division 6-derbyt mellan Högsrums FF och IFK Borgholm. Och vi kastar in oss direkt på Rällavallen och ser Borgholms Axel Svensson frispela Axel Pettersson, som dock inte lyckas överlista Andreas Flod. Men målen skulle komma. I den 17:e matchminuten når den här hörnan Axel Svensson, som kan smälla in 1-0 för bortalaget. Och sen får Axel Pettersson revansch på Andreas Flod. 2-0. I den andra halvleken går Högsrum ner på en trebackslinje i jakten på reducering. Men skärpan saknas. Och istället kan Borgholm kontra in både 3-0 genom Viktor Zetterström. Och 4-0 genom Axel Pettersson. På övertid kommer Högströms tröstmål. Målskytt Stefan Andersson. Borgholm vinner derbyt med 4-1 och drömmen om division 5 lever vidare i allra högsta grad. Jag tycker att vi kontrollerar den egentligen från början till slut, om jag ska vara ärlig. De skapar inte så många chanser, medan vi ger dem 10 gånger som vi har lite lägen. Vi saknar lite spelare idag. Så vi bestämde att vi skulle försöka ligga rätt till att börja med. Många som är lite ovana på sina positioner. Och sen jobba därifrån och kontra. Vi lyckades bra. Aha. Och du styrde mittfältet och gjorde ett mål också. Kan du beskriva hur det såg ut? Det var en hörna, en variant vi har. Ja. Trycker in mycket på främre och sen smyger runt bakom. Och så kommer en skarv och sen får jag den öppet och sätter dit den. Ja. Då får jag tacka och lycka till i fortsättningen. Tack så mycket. Ja, spelmässigt tycker jag vi gör en bra match. Mm. Jag tycker, och det sa vi att jag med. Det är två spelande lag, båda två. Mm. Så jag är helt nöjd, men inte att det blir så stora siffror. Men det får jag ta på mig lite själv. Okay, ja, tack vare att jag går ner på en trayback och satsar offensivt. Det... Ja. Men jag tycker det är en bra division 6-match, tycker jag. Fast så vi förlorar. Ja. Så tycker jag den är helt okej. Okay.